Okej, den här kolossen på omkring 16 kilo är alltså en Brunsviga modell J, mekanisk miniräknare som kan genomföra alla fyra räknesätten, addera, subtrahera, multiplicera, dividera. Okej, jag tänkte att vi skulle börja med addition, addera två stora tal, 9125, ställa in position för position för sig. Sen så ska vi addera ett annat stort tal, 9.456.398, ställa in det också. Varje position för sig. Sedan så ska vi för att få summan vrida på breddet här till höger och då får vi det på 9.465.520. Okej, subtraktion fungerar ungefär på samma sätt. Man ställer in siffrorna 7.658, sen så det man ska subtrahera 5.321 och sen så vrider man istället för framåt vrider man bakåt och så får man resultatet 2.337. När vi börjar med multiplikation så nollställer vi vid alla registren så att det står 0 överallt för att kunna börja nästa beräkning. När jag säger att vi ska utföra multiplikation, och jag tänkte att vi skulle utföra multiplikationen 1751. Så nu står det i kolonistet och så ska vi ta det gånger 125. Och nu ska vi göra det här på ett speciellt sätt, utan vi ska dela upp det här. Dela upp 125 i hundratal, tiotal och ental. Så vi börjar med att multiplicera 1751 med 100. Och då ska jag flytta den här sliden. Så vi tar först tiotal. Och vi skulle multiplicera med 125. Så vi börjar med att multiplicera med 100. Då ska vi ta den en gång. Så 100 gånger. Då ser man här. Då blir det att 1751 100. Det är två nollor efteråt. Så ser ni att multiplikatorregistret har ökat med på 100-talplatsen. Det här är i och för sig inte 1751-100 utan man brukar normalt fall säga 175 100. Så, men nu är jag klar, jag ska inte ha några fler av 1751 gånger 100 utan nu ska jag ta också gånger 25. Då blir det ett steg till, så tar vi 10-talsplatsen. Så, då har vi på 10-talsplatsen här när det gäller multiplikatorer. Nu ska vi inte ta en gång utan nu ska vi ta två. Och nu har vi alltså här 1110 gånger 1751. Och då har vi 120 och sen så ska vi ta 15-tal också. Sådär ja. Nu står det här 125 i multiplikatorregistret. I checkregistret står det 1751. Och i produktregistret står det 218 875. Vilket då alltså är produkten. Vi kan börja plocka bort här också. Vi är ändå vidare. Så det står 24 där istället. Och det är någonting som vi kommer att använda oss av sen när vi ska dividera. Vilket jag tänkte att vi skulle göra nu. Så att vi börjar med att ställa här. Nu ställer produktregistret. Så. Och det jag tänkte att vi skulle göra i division är att vi ska dividera 25 368. 8. Så. Och då kommer vi att till att börja med, som vi är vana vid, vrida det här för att få ner produktregistret. Så. Sen så tänkte jag att vi skulle dividera det här stora talet med ett ganska litet 15. Så då ställer jag in 15. Och 15 kommer gå ganska många gånger. Så att jag skulle kunna stå här och vrida. Nu ska vi se, jag ska nog ställa produktlistan här också, men jag vet inte göra det här. Eller, jag får komma ihåg att jag vet det en gång. Jag ska gå ganska många gånger. Men det finns inte igen så mycket. Och dessutom skulle jag inte få rätt resultat. Utan jag måste börja med att ta bort på tusentalsplatserna. Alltså, börja med att ta 15 000. Så det gör jag genom att dra. Så, jag skulle kunna fortsätta dra det. Då har det ett litet pling. Jag har kommit åt den flera gånger så den har plingat flera gånger. Men nu kan du höra den för att jag drog den här. Det betyder att jag drog för långt. Jag kan inte dra två. En gång i max. Sen får jag flytta den till 100-tal. Ser vi hur många 1500. Jag kan dra bort. Då är baklänges igen. En kan dra bort. Sex stycken. Sju gick inte. Sex stycken alltså 600-tal. 6 gånger 1500. Det fanns en max. Då har jag resten här 1368. Får jag flytta tillbaka ett tiotal. Det vill säga se hur många 150. Ja, 9 stycken. Då ser vi här att det är 18 kvar. Här kan vi kunna räkna i huvudet. Men vi drar bort försäkringen. Sådär, en gick in. Och nu ska vi se här, då har vi alltså resultatet. Resultatet är 1691. Vilket innebär alltså att när vi dividerar 25 368 med 15
så får vi att resultatet är 1691. Men eftersom vi bara, den här bara klarar av heltalsdivision så får vi en rest på 3. Så där har vi resten. Bra, då vet ni hur det fungerar. Tack för mig.